You promised me to tell if there's anything haunting you. You leave without saying where you go. Hej allihopa! Hoppas allt är bra med er. Idag ser jag tillbaka med en till video. Och idag så tänkte jag göra en liten twist av yoga challenge. För jag tänkte göra yoga ball challenge! Det är alltså den här yoga ball challengen går ut på. Är att jag har kollat upp, hittat fem olika poser som man kan göra på den här yogabollen. Som är lite utmanande, hoppas jag. Som är lite svårare. Och jag hoppas att det blir roligt. Om ni gillar de här och kanske vill ha fler sådana. Jag valde fem stycken ifall jag skulle hitta fler och tyckte att det var roligt. Så gilla om ni tycker det här verkar roligt efter när jag sett. Så vi kör igång. Vi kör första posen. Och första posen ska man liksom ligga så här. Dock, den bollen som är på bilden är lite mindre än vad våra minnar. Yes. Jaha. Det här var inte svårt. Det var... Ja, jag hoppas jag klarar det. Ja, nästa pose. Oj. Hur ska jag klara det här? Måste jag verkligen? Jag når inte ens mina armar till andra sidan. Det går inte. Oj, jag ramlar. Ja! Aj! Aj! Det är jätteont i magen. Nästa. Oh, ja, den här är säkert jätteisig. Jag får inte upp mitt ben! Nej! Det var det högsta jag kunde komma. Nästa bild. Oj. Den här kommer jag absolut inte klara. Det går inte. Det går inte, jag ger upp. Vänta, en gång till. Två gånger till, tre gånger till. Nej, det går inte med armen. Okej, jag gör så här. Först gör jag så. Så. Åh, skit, vänta, jag var nära att klara det. Nu klarar jag! Ja! Jag klarar! Visst, okej, det var inget, jag klarar inte. Kör nästa, det var jättesvår. Nästa pose. Hon håller upp fötterna mot väggen. Men jag ska köra utan att hålla mot väggen. Jag ska köra mitt i tomma intet. Kallas det så. Oj. Nu vill jag köra. Det här är
jättesvår. Det är inget mot det jag kör. Nej, jag klarar inte. Jag måste ha rakare ben. Okej, alla de två sista veckorna. Jag blir så andfådd. Vänta, jag ska klara. Vänta. Ont. Du ser ju vad bra det där gick. Nu ska ni få se vad jag kunde innan. Gilla, kommentera och prenumerera. Och om ni gärna vill ha fler sådana här videos, kommentera gärna nere och sånt. Så jag vet liksom jag har fler. Eller bara något sånt. Så jag vet. Och så hörs vi i nästa video. Hejdå!